Jag heter Edvin Olsson. Filip. Oskar Karlsson. Erik Wemberg. Var hittar du oss? Väldigt fint. Tack, det är ditt fel, Oskar. Ja, du... Hur känns hoppet då? Jag vet inte. Alltså, det är också, jag tror Rustaman här ska börja. Ja. Ja, det är ju stensakt på sig. Nej, Rustaman börjar. Bara ni slutar bobba mig för min Google-bränna. Ja, okej. Okay. Okay, jag berättar reglerna. Det är den som blir kvar och vinner, den får hoppa. Ja. Ett, två, tre. Nej, du klarar det! Ja, du klarar det! Sig. Okej, Edvin. Erik, du får köra, Erik. Nej, kör. Nej, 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 nej! Nej, Edvin, kom du! Erik, du får köra. Nej, kom du! Fan! Okej, är det som förlorar som försöker? Eller vadå? Vad händer nu? Vinner det som... Ja, okej. Okay. Ja. Ett, två, tre. Ja! Ja! Congratulations to the winner! Här. Tror du han klarar det? 50-50. Du är ju jätteliten där nere! Ja, ett, två, tre! Edvin, är du inspirerad? Det är helt galet. Har du? Jag tror nervös. Jag tror på dig. Du gör det. Tack så mycket. Kör, hoppar ut! Och nu tror jag Erik står där och nästan bajsar i brallan. Fan, vad bra! Yes! Yes! Fy fan, det här är den bästa dagen på säsongen. Absolut bästa dagen.